Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte visa hur man kan använda Equation Solver på en TI-82 eller TI-83 som är av någorlunda modern standard. Det är ett sätt att lösa ekvationer på grafiska räknare utan att göra det med grafer som jag visat i någon annan video. Det här är ett mycket snabbare och smidigare sätt, så det kan ju vara bra att lära sig det. Det gömmer sig en trevlig funktion under math här. Vi tar en ekvation förresten som jag har skrivit upp här. 2x kvadrat minus 2x är lika med 4. Säg att vi har fått en sån ekvation någonstans. Då kan vi gå in på math och sen längst ner då trycka upp här istället för ner, för då bläddrar den runt. Solver. Enter. Då får vi fram, ska vi skriva in en ekvation som blir lika med 0. Och vi hade 2x kvadrat minus 2x lika med 4. Kan vi se här. Så då får vi flytta över den här 4 på vänster sida. Jag tar minus 4 på båda sidor. Så får vi lika med 0. Och det är bra. Det är det vi vill ha. Det är det vi måste ha i den här solvern. Så vi får skriva in 2x kvadrat minus 2x minus 4 är lika med 0. Så. Trycker enter så hamnar vi i... Så hamnar vi i nästa steg i solvern. Lättaste att göra här för att hitta en lösning är att trycka alfa solve här nere på enter. Då tar den här och jobbar och hittar en lösning som funkar. Här står det minus 1,0001 i slutet. Så det här görs numeriskt, kan vara värt att nämna. Det här är inte en helt exakt lösning, utan den tar någonting som blir tillräckligt nära. Och det här tycker den är tillräckligt nära. Vi kan gissa att den exakta lösningen hade varit minus 1. Men det syns inte riktigt här då. Vi kan ju misstänka att det finns två lösningar, eftersom det här är en andregradsekvation och de har i regel två stycken lösningar. Om man vill leta efter en annan lösning så kan man gissa på någonting. Säg att den kanske är 5. Då skriver vi 5. Clear. 5. Och sen låter vi miniräknaren lösa det här. Så alfa solve igen. Då säger han att 2 är en lösning också. Så på det viset kan vi försöka hitta fler lösningar om vi vill. Ett annat sätt att styra det är att gå in på det som heter bound här. Det berättar i vilket intervall miniräknaren ska leta efter lösningar. Just nu, eller som standard, så är den inställd på minus 1 gånger 10 upphöjt till 99, alltså extremt negativt tal, till 1 gånger 10 upphöjt till 99, vilket är ett extremt stort tal. Så den liksom letar i, ja, mellan jättestora tal. Och om vi vill bara hitta positiva lösningar till exempel, så kan vi ändra det här till 0. Sådär. Så letar jag mellan 0 och plus jättemycket. Alfa, solve, så får vi den här lösningen. Vill vi hitta negativa grejer så kan vi skriva in minus 10 000 till 0. Eller något sånt. Så kan man göra för att lösa ekvationer. Så stegen är math, solver, då kommer vi hit. Om du har kommit hit så får du trycka upp för att komma till ekvationen. Skriv in en ekvation som blir lika med 0. Så se till, skriv om ekvationen så den blir lika med 0. Mata in den här. Den här tar bara x som variabel. Så det är den enda variabeln du kan använda i ekvationen. Och sen kan du gissa på någonting här. Säg minus 2 kanske. Alfa solve. Så hittar den en lösning till dig. Det var det. Man kan också kontrollera det här manuellt, vilket är väldigt vettigt att göra. Om 2x kvadrat minus 2x ska vara lika med 4, tar jag clear på den här. Nu har solven redan sparat ett värde i x. Om jag trycker x och enter här, så säger minus 1. Då kan vi skriva in 2x kvadrat minus 2x. Enter. 4. Och det var det skulle bli, sa ekvationen. Så det här stämmer fint. Och vill vi testa tvåan också, den andra lösningen. 2 store x. Då har x åt värde 2. Och då kan vi ta samma beräkning igen. Tar jag second entry här. 2x kvadrat minus 2x. Också 4. Så det stämmer fint. Det var det. Hoppas att det var användbart. Det här förresten, att spara värden i variabler. Gör det. Utnyttja det. Det kan göra dina beräkningar jättemycket smidigare. Jag sparar massa tid. Men det ska jag inte prata mer om nu, för att du har säkert annat kul att göra och jag ska gå på lunch. Hej då!